Man diskuterade då, precis som du sa, Stefan Löfvens inviter till Annie Lööf och Jan Björklund. Han har ju varit väldigt tydlig också i valrörelsen med att han vill se ett blocköverskridande samarbete. Och han har mötts av kalla handen hittills från alla fyra allianspartierna. Ingen har varit intresserad av detta. Men igår var då Stefan Löfven ännu tydligare. Han sa när han kom ut på Socialdemokraternas valvaka att blockpolitiken nu var begraven. Det håller inte alliansledarna med om. De kämpar naturligtvis för att behålla det här samarbetet, och ambitionen är att bilda en ren alliansregering. Men man diskuterade då på mötet idag ändå Stefan Löfvens inviter. Och nu säger källor inom alliansen till mig att beskedet från Annie Lööf var tydligare på dagens möte än vad det har varit i valrörelsen. Hon vill till varje pris fälla Stefan Löfven som statsminister. Och enligt mina källor så råder det ingen tvekan om att hon kommer att hålla fast vid det. Samtidigt så säger man att Liberalernas Jan Björklund vacklat åt andra hållet. Att han har blivit mindre säker, att man kan inte fullt ut lita på Jan Björklund i det här fallet. Han ska på något vis ha antytt att han är beredd att lyssna till vad Stefan Löfven har att säga, och det här kan man då tolka som att han är beredd att sätta sig i ett möte med Stefan Löfven. Det är alltså inte de andra alliansledarna. Och det här har då skapat oro hos framförallt moderatledaren Ulf Kristersson och Kristdemokraternas partiledare Ebba Busch Thor, enligt mina källor.